Och där har vi brudparet, prinsessan Madeleine och Christopher O'Neill. Det kommer ju vara fest ute på Drottningholm precis hela kvällen och till den tidiga morgonen, men vi från SVT kan inte vara med på det därför att det är en privat tillställning. Brudparet ledsagas alltså av Drottningholms slottsteaters ensemble i sin 1700-tals kostymering.